Ja, hoppna blir fort, hoppna blir. Ja, och jag är fast. Eller hur kör han? Jag passar på. Jag kan inte. Team killar dem med att göra vägen. Du skjut. Han är ned. Sitter bara på. Ni kan flytta sig. Okej, nej man. Han var inte så. Okej, okej. Start out. Nice. Ay, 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 good job. Ace. Ace? Nice. Yeah. Nice.